Indian. Så dansa, dansa ni hundar tillbaka i forna ideal. Generation, då sitter vi tasson och jäser. När man ut kan gå och slåss, vi får steppa detta trans. Vad händer med forna ideal? Ideal som formar generationer. Ideal av styrka, ära och heder. Så dansa, dansa ni hundar. Hundar tillbaka till forna ideal. Ja!